dålig ekonomi är ju inte så där jättegynnsamt för erotiken, om man nu ska uttrycka det lite milt. Och småbarnsfamilj kanske inte heller. Nej, det är väldigt slitiga år, så det brukar ju inte vara så där super super härligt. Ja, men om man befinner sig där eller bara i någon slags slentrianfas i livet, vad är det första man kan liksom pilla på? Eller jag menar, pilla. Det finns många saker att pilla på. Vill du formulera om frågan? Ja, det vill jag göra. Så man kan försöka förändra. Alltså, jag tycker ju att man ska tänka, jag brukar ju faktiskt säga det, man ska ju tänka sexuellt. Man ska inte liksom lägga det längst ner på priolistan, utan man ska ändå ha det som en viktig grej. För att människor prioriterar ju väldigt mycket saker, så här bilen och tvn och städningen och sånt. Jag tycker att man ska ändå prioritera det här känslolivet. För att om man inte gör det så hamnar det i någon slags slasktratt, och då blir det inte så kul i längden.